Får vi ställa en fråga till dig? Har du hört det här ryktet om att Jan Björklund tar Maud Olofssons dampmedicin och snortar den? Du stämmer, du har hört det. Du har hört det. Att Jan Björklund har tagit Maud Olofssons vad? Dampmedicin. Dampmedicin? Ja, det, Ritalin. Ja, det har jag hört, men jag vet inte vad det är för någonting. Jag heter Olof Ahlund, jobbar på Södermalmspolisen i Stockholm och vanliga fall och är här nu för att jobba här några veckor. Jag förstår. Vi har tänkt fråga om du har hört det här ryktet om att Jan Björklund snor Maud Olofssons dampmedicin och snortar den. Nej. Jag har inte hört det ryktet. Ja, alltså det här med stöld, det är ju mot 10 Guds bud. Det kan ju inte vara bra. Hej Lasse. Aron Flam heter jag. Får man ställa en fråga? Ja. Det var handlaren om. Jan Björklund tar Maud Olofssons dampmedicin och krossar och snortar den. Ja, det vill jag inte prata om. Om man tar någon annans dampmedicin när man själv inte har damp så blir man sjukt effektiv. Så det kanske vore en bra grej. Jan Björklund verkar väl väldigt strikt och effektiv. Absolut, han är väldigt, väldigt effektiv. Men att han skulle sno, det är väldigt svårt att säga. Men du har lätt för att tro att han skulle snorta? Jag har hört det, men jag kan inte bekräfta det. Men jag har helt klart hört det. Vem ska ha medicinen då? Maud! Varför? Medicin, alltså, då ska inte alltså, han ta det. Han ta det. Nej. Vad tycker du om det egentligen? Ja, det är kul för honom.